Rent och gott dricksvatten är och blir allt viktigare. Växjö har under många år hämtat sitt dricksvatten från Helgasjön och det har genom åren blivit svårt att hålla kvaliteten på vattnet. Ja, man hade ju under många år i mitten på 80-talet haft klara problem med vattnet i Växjö. Man hade haft kokningsrekommendationer under flera år. Och sen gjorde man då diverse utredningar. Man tittade sig runt inom en radie på en 8-10 mil. Och då kom ju Bergaåsen att stå som helt outstanding bland de olika alternativ som man kunde ställa samman. Ja, Bergaåsen norr om Ljungby. Det blev området man fastnade för när det gällde att få bra dricksvatten till Växjö. Visserligen 5 mil bort, men området hade så bra vattenkvalitet att man ansåg att det var värt avståndet. Processen man beslutade sig för innebär att man tar upp råvatten ur ett antal brunnar i norra och mellersta området av åsen. Råvattnet är ett så kallat inducerat grundvatten, vilket innebär att grundvattenmagasinet i marken fylls på naturligt med vatten från lagan, via stränder och åbotten. Efter att råvattnets pH och alkalinitet justerats i Hallsjöstationen så pumpas det till dammar i södra området. Där får det sippra tillbaka ner genom grusåsen till grundvattnet. Vattnet pumpas sedan upp igen och leds tillbaka till Hallsjöstationen för ytterligare justering av pH och alkalinitet innan det pumpas vidare mot Växjö och Alvesta. För att kunna transportera vattnet hela vägen till Växjö måste trycket höjas. Det görs med hjälp av stora pumpar i Fenen och Lekaryd. Innan vattnet pumpas ut till ledningsnäten i Växjö och Alvesta passerade ett UV-filter för desinfektion. Det finns även möjlighet att klorera vattnet vid behov. Nu började ett stort arbete med att borra de många brunnarna i grusåsen där vattnet hämtas upp. Från Bergaåsen norr om Ljungby ska den 5 mil långa ledningen dras fram till Växjö. Mer än halva sträckan går ut efter riksväg 25 där röjningsarbetena är i full gång. Och nu är det dags för information till massmedia. Ut till Bergaåsen kommer press, politiker och tjänstemän för att högtidlighålla byggstarten för ledningen från Bergaåsen till Växjö och Alvesta. Då förklarar vi då vattentäkten i Bergaåsen för Ljungby, Alvesta och Växjö startade. Så var då projektet med friskt vatten till Växjö igång. Det har väldigt stor betydelse att Växjö äntligen får ett friskt och bra vatten. Växjö har varit ökänt kan man säga för att inte ha något vidare bra vatten med stora problem och nu får vi äntligen ett bra vatten till Växjö. Vad smakar det? Ja, det är fantastiskt. Det är i alla fall ett väldigt välsmakande och läskande vatten tycker jag. Kostnaden för att få vattnet till Växjö är över 450 miljoner. Är det värt den summan? Ja, det är det, för vatten är så pass viktigt för oss så det är värt sitt pris. Även om det är oerhört mycket pengar så är det en bra investering för framtiden.
så började det stora och omfattande arbetet med att lägga ner alla ledningar för vattentransporten. Och här vid Hallsjö läggs den stora matarledningen ner under E4. Ja, det ser bra ut här nu. Kolla vid ventilen om det passar perfekt där. Här vid Hallsjö, alldeles intill E4, här byggs den stora utpumpningsstationen. Vid Hallsjö ska vattnets pH-värde och alkalinitet justeras genom tillsats av kolsyra och soda innan det skickas iväg i den 5 mil långa ledningen mot Växjö. Sommaren 2007 var alla 17 produktionsbrunnarna färdigborrade och nu gällde det att rena dem från gruspartiklar. Innan vattnet pumpas upp ur produktionsbrunnarna så genomgår det en infiltration genom den nästan 20 meter tjocka grusåsen. Infiltrationsdammarna har utformats med en smakfull stensättning där vattnet forsar fram. Ja, vi har försökt att hela tiden, just med perspektivet att man höll till i ett så vackert område och med den här storskogen och så, att göra det så naturanpassat som möjligt. Normalt är ju en sån här infiltration, det brukar vara ett rostigt rör som sticker upp ur marken och en betongplatta under. Här gjorde man istället då de här inloppstrapporna i kullersten så att man får en syresättning av vattnet samtidigt som det ser ganska så trevligt ut. Den långa ledningen går fram genom olika terrängtyper. Och på en del ställen var man tvungen att borra under markytan och sedan dra rören igenom. Ja, då kör man ju först igenom en pilot, kallar man det. Så man kör igenom en borrstång och kopplar på en upprymmare. Och efter upprymmaren kopplar man på sitt rör. Sen drar man tillbaka hela vägen. Bergaås-projektet, är det ett stort jobb? Mycket stort projekt. Alltså, både själva vattentäkten ute på Bergaåsen och överföringsledningen får ju betraktas som ett stort VA-projekt. Faktiskt ett av landets allra största på många år. Och en av anledningarna det är ju faktiskt att den här vattentäkten, det är ju så att säga, man börjar från scratch med denna vattentäkten. Normalt så är det ju så att det finns några brunnar som försörjer ett samhälle och så ska man utvidga vattentäkten. Men i det här fallet så är det en helt ny vattentäkt för två rätt så stora samhällen. Att lägga ner 5 mil med dubbla rör är ett stort jobb. Och rör kommer i jämn ström från Tyskland med specialbyggda lastbilar. Återanvänder man grus som silas ner genom sorteringsskopan.
Rören, de svetsas ihop med hjälp av värme. Först så börjar vi med att spänna fast två rör då, i jiggan här. Och så sen så ställer vi en svarv. Och så jämnar vi fasta kanterna, svarvar då, så de ska bli plana. Sen så ställer vi den här värmeplattan på 220 grader. Och värmer helt enkelt rörändarna i 7 minuter. Och sen så efter 7 minuter så kör vi isär. Rycker bort plattan, kör upp det. Får det sitta i 25 minuter kyltid. Sen är det färdigt. Containrarna som innehåller skarvsvetsen är specialframtagna just för att kunna svetsa rören oavsett väderlek. I de här ombyggda containrarna som rullar fram på hjul finns skarvningsanläggningen. Halvvägs mellan Bergaåsen och Växjö, vid sjön Fenen, finns en tryckstegringsstation som ökar trycket på vattnet i de två ledningarna. Det finns ännu en tryckstegringsstation vid Lekaryd och här finns också anslutningsledningarna till Alvesta. Uppe på höjden vid Kvälleberg, strax väster om Växjö, finns två stycken vattenreservoarer som rymmer dygnsförbrukningen för Alvesta och Växjö. Här finns också UV-filter och kloreringsutrustning för distribution till Växjös vattennät. För att vattnet ska nå abonnenterna i Växjö så läggs ledningarna ut på botten av Helgasjön så att det når vattenverket vid sjöudden. Och våren 2009 får Växjö och Alvesta ta del av vattnet från Bergaåsen. Ett riktigt gott dricksvatten. Så var det dags att släppa på vattnet från Bergaåsen in i Växjös ledningsnät. Och på plats var press och andra intresserade. Nu öppnar vi ventilen och släpper på vattnet från Bergaåsen. Hur känns det idag? Ja, det är en mycket speciell, fantastisk känsla. Nu har man hållit på och jobbat med det här projektet i 12 år och det är klart att det är en märkesdag idag. Ja, det tycker jag. Det räcker nog. Sen har du gjort olika utredningar. Perfekt. Idag så vrider man på kranarna här i Växjö. Vad är det för vatten man får? Man får ett alldeles utmärkt grundvatten med ett pH på 8,3 och 8,4 och de enda kemikalier som är tillsatta är ju för att få rätt pH. Och i början här även lite grann klor, men det hoppas man kunna plocka bort efter ett tag. Här är det ju inte konstgjort grundvatten utan så kallat inducerat grundvatten, vilket gör att det rinner in från lagarna av sig själv in i grusåsen och sen tas upp i brunnarna. Är det ett bra sätt att ta vatten på? Det är ett alldeles utmärkt sätt. Det blir ju naturliga förhållanden, naturligt sätt att bilda vatten.